Ja, Säcken, vad tycker du om matchen idag? Nej, jag tycker vi spelar bra. Vi håller upp laget bra, vi står upp på blå linjerna och det känns bra. Och vad var det som var bra i ert spel? Jag tycker först och främst vår juniorfemma med Martin, Oskar och Melker har tagit stort kliv. Melker och Oskar kom upp igår till oss och har tränat en träning och de visar att de ska vara med i vårt lag. Ja, nu möter ni Linköping borta här på onsdag. Vad blir viktigt att tänka på i den matchen? Framförallt att vi håller oss på planen och inte tar onödiga utvisningar. Vi vet att de har ett bra boxplay och jag tror det är framförallt det viktigaste. Lycka till då!